Idag så ska jag äntligen börja fixa här inne i badrummet. Senaste rummet som jag organiserade något sån här och städade och hade mig var ju kontoret. Och det blev ju så himla mycket bättre än vad det var innan. Så idag är tanken att jag ska göra ungefär samma sak här i badrummet. Plus att jag behöver köpa några nya saker. Alltså vi har fan inga handdukar. Ibland så är det liksom ingen handduk om vi tvättar. Och de har blivit tvättade och de är blöta, så har man ingen handduk att använda. Eller om vi har folk över som vill duscha, så har vi typ aldrig några handdukar att ge dem. Och alla handdukar vi har är så skitiga. Alltså inte skitiga är att de inte har blivit tvättade, men de har liksom fått fläckar som inte vill gå bort. Och de flesta av handdukarna vi har är helt vita, så det syns jättetydligt och det ser så äckligt ut. Jag vill bara ha liksom nya fräscha handdukar och lite lådor till förvaring. För just nu så är skåpen här i badrummet så här total kaos. Allting ligger över, allting är stans, allting är intryckt. Och det får inte plats så mycket. Men om vi hade haft lite lådor man hade kunnat ställa saker i, så hade det blivit mer organiserat. Och det hade fått plats mer saker i skåpen. Jag ska bara ta på lite läppfärg här. Okej, så jag tänker att jag visar er hur badrummet ser ut först. Och typ berättar lite om vad jag tänker att jag vill ändra på. Så att ni vet hur utgångsläget ser ut. Så här har vi badrummet. Och här är lite extra stökigt nu för att jag fortfarande inte packat upp allting från när vi var iväg. Men här i alla fall har vi ju liksom våra tvättkorgar. Och de vill jag ju ha så som det är. Det här är verkligen tips. Vi delar liksom upp allting redan i tvättkorgarna. Så där är ljus tvätt 60 grader, mörk tvätt 60 grader. Sen har vi, den ligger lite fel, mörk tvätt 30 grader. Vi har ljus och färgglad tvätt, för att vi har inte så mycket färgglada kläder. Så det brukar liksom bara ligga där tills vi får ihop en hel maskin, och det kan ta liksom 2 månader. Så vi bara kör det i den tvättkorgen. Men annars är det liksom majoriteten ljusa kläder. Och då ljusa kläder 30 grader, så är det liksom redan sorterat här. Och så behöver man inte hålla på och sortera det i efterhand. Hej, vad vill du? Jag hade behövt tvätta lite ljusa kläder, för det börjar bli väldigt fullt där. Här är vår äckliga dusch. Den ska inte vara där. Jag har bara ställt den här för jag tänkte att jag kan sätta upp den någonstans här inne. Men jag vet inte var än. Tvättmaskin, torktumlare. Jag hänger alltid mina träningskläder där. Nu kommer du igen. Vad är det, Selma? Ludd från tvättmaskinen. Sen här ovanför toaletten så har vi ju det här skåpet som jag köpte för inte så jättelänge sedan. Jag kan öppna och visa er. Så tanken här är att allt det här ska bort. För alltså de här kläderna ska inte ligga här. Utan jag tänker att där ska vi ha alla handdukar. Så stora handdukar där, små handdukar där. Sen här tänker jag att vi ska ha toarullar. Men sen också lådor här med så här påfyllnadsprodukter. Så typ, ja men hårmuss som ni ser här. Shampoo, balsam, sådana här saker som vi har köpt när det har varit billigt. Så vi har hemma liksom. Sen tänker jag att alla tvättgrejer ska vara i den. Och sen där ställa grejer som blir över, som inte får plats någon annanstans typ. Och här ligger mitt hår. Om ni kommer ihåg när jag testade att bleka mitt hår. Jag ska snart göra det. Jag har alla grejerna stående här, så jag har typ allt jag behöver. Men det är tanken där. Sen här har vi mitt sminkbord. Och här vill jag bara röja upp lite. Sen typ i framtiden hade jag velat ha någon bättre förvaring till sminket. För jag gillar inte riktigt det jag har just nu. Jag tycker liksom inte om hur det ser ut. Jag tycker det ser väldigt stökigt ut. Men det är ingenting jag kommer fokusera på idag. Här är också en situation som jag hatar. Att det liksom så här kommer så mycket kläder på den här stolen. Men ni vet så här saker man har använt en liten stund. Man vill inte tvätta det. Och så ska man lägga den någonstans och då hamnar det här liksom. Men det gillar jag inte riktigt. Här har vi vask, ett litet skåp och sen då också badrumsskåpet.
med spegel. Här vill jag mest bara plocka undan. Det här ska in i förvaring. Försöka organisera lite bättre i det här skåpet. Här tänker jag inte göra någonting, för här är ändå helt okej i det här skåpet. Få undan lite av de här grejerna som ligger här. Sen har vi det här långa skåpet. Och här vill jag typ ta ut allting och torka av. Och sen lägga tillbaka det på ett bättre sätt. För just nu är här jättestökigt och inte direkt någon... Alltså här, det makar ingen sens. Liksom, varför står mina linser med min tandborste? Det är liksom helt ologiskt. Så här behövs det liksom fixas. Men det jag tänker att jag vill bara testa att göra först. Det är, alltså här i väggen har suttit någonting. Så här är så här pluggar. Och jag tänker om jag kan få sätta två skruvar i pluggarna. Så kanske jag kan sätta upp spegeln här. För det här är ändå ett ganska nice ställe att ha spegeln på. För då kan man också så här, alltså kolla typ sina kläder här inne. För ofta så fixar jag mig här inne. Och då klär jag också på mig här. Och då kan det vara nice att bara ställa sig här och kunna spegla sig och se om kläderna är bra. För just nu har vi bara en helkroppsspegel i vardagsrummet. Så man behöver liksom alltid springa ut där för att kolla grejer. Alltså hallen är ju här, så man typ tar på sig en jacka om man undrar hur den ser ut. Då hade man bara kunnat sticka in här lite snabbt och bara kolla i spegeln liksom. Det här blir ju skitbra. Jag är så nöjd. Det ger också lite värme till rummet med den här träramen. Annars är det ganska så kallt här inne med mycket silver och blått, vitt. Så lite mer värme. Härnäst så tänker jag det här skåpet att jag ska ta ut allting, torka av lite. Och sen försöka tänka hur jag alltså vill ha det här, för att jag vill ha såna här vita plastlådor här också. Men jag vill också veta, alltså typ hur, om det får plats. För att jag har såna i köket så jag kan kolla och se hur mycket som får plats. Och hur många jag i så fall behöver köpa liksom. Men först och främst, ut med allting. Första hyllan tömd och avtorkad. Jag har redan några handdukar här som jag tänker att jag bara kan lägga dit. Så att vi lite ser hur det kommer se ut. Det här faktiskt är en av de få handdukarna som inte direkt har några fläckar på sig. Jag tror de andra handdukarna som vi kommer köpa kommer ta upp mer plats. För jag tänkte att vi ska köpa riktiga liksom badlakan. Det här är bara så här en normal stor handduk typ. Här kan ni se exempel på en sån här handduk som är liksom skitig. Alltså, där är något gult. Alltså jag tror det är solkräm som färgat av sig som inte vill gå bort. Och liksom, de är rena men det ser inte så trevligt ut när de hänger framme. Och liksom så här, man har folk över och de ser att handdukarna är jätteskitiga. De vet liksom inte om att de är rena, de ser bara äckliga ut. Och då kanske man inte jättegärna vill torka sina händer på handdukarna. Så då kör vi den här mellersta hyllan. Jag ska hämta de här vita lådorna som jag pratade om bara så att jag kan se vad som får plats här. Nu har jag bakgrejer här i, men jag vill bara se hur... Och det ser ut med en sån här i. Det funkar ju liksom skitbra. Ni ser inte där direkt. Men om jag sätter den där. Så får det liksom plats. Jag älskar att ha såna här lådor som man kan plocka ut. Så här. Och så ser man vad som är i. För att jag klarar inte av att ha saker som bara står liksom uppradat så här i skåp. För att jag kommer inte ta mig tiden till att flytta på det som står längst fram. För att komma åt det som är längst bak. Och då kommer det bara bli så här att jag kommer glömma bort att det som står där bak finns. Och då finns risken att man
köper saker man redan har, vilket är jätteonödigt. Eller att det står där bak och aldrig någonsin blir använt. Så jag vill ha lådor som jag kan ta ut så här, få en överblick över vad som finns där i och kunna sätta tillbaks. Och så blir det heller inte lika stökigt i skåpen. Jag ska bara ta bort de här rullarna för att vi behöver ändå fylla på med rullar i vår andra toalett. Så jag tänker att här i detta skåpet så får liksom maxantalet rullar vara 9 stycken så här. För då får det plats 2 sådana vita lådor här. Och nu under tiden när jag ändå håller koll på det här och vet vad det var för lådor jag vill ha, så ska jag bara lägga till det i varukorgen på IKEA-appen. Så att jag vet vilken låda och hur många lådor jag skulle ha. Men jag passar på att sätta tillbaka alla grejerna. Av det som ska vara lådorna sen, så kan jag bara enkelt lägga ner det i lådorna sen när jag köpt dem. Jag sätter även upp de här hårgrejerna som jag har här. De kan också få ligga i de här lådorna sen. Sen här har vi vår korg med tvättgrejer. Och i vanliga fall så köper jag alltid tvättmedel, alltså så här löst tvättmedel. Inte flytande. Men jag fick denna i födelsedagspresent, så det är därför vi har den just nu. Annars så brukar vi bara ha tvättmedel liksom i en sån här kaffebok. För att det tar lite mindre plats. Här är även så här instruktioner till tvättmaskinen och sånt skit. Men vi kör så här så länge och så organiserar jag det bättre sen när jag köpt de här lådorna som ska stå här och när vi kan få in handdukarna. Men detta skåpet är klart. Dags att ta oss an det här skåpet lite. Här uppe står några sådana här förpackningar också med grejer som inte har blivit öppnade. Så jag tänker att de ska jag flytta över och ha tillsammans med det andra. Resten här är bara jätteblandat, så jag ska bara ta ut allting. Så här tänker jag kanske att jag vill ha typ mina kroppsprodukter, så typ body lotion, brun utan sol, SPF till kroppen, sådana grejer. Men samma sak här, det blir liksom så här jobbigt när det bara står. Så står någonting här inne så kommer jag inte ta det. Så jag vill ha mindre såna här lådor som man kan ta ut och ta ut det man vill ha sen och sen enkelt sätta tillbaks. Jag har en sån här låda redan i det här skåpet, så jag ska bara testa och se om man kan sätta. Nej. Det får bara plats en sån låda oavsett vilket håll jag sätter den på. Så jag sätter bara alla kroppsprodukter här så länge. Så att jag vet att jag vill ha det så där sen och så sätter jag i det i lådor sen. Över till nästa hylla. Här har vi våra tandborstar och jag vill att vi ska ha tandborstarna här på den här hyllan. För det är egentligen det enda stället i badrummet vi kan ha våra tandborstar. De får liksom inte plats i vanliga badrumsskåpet. Här ska jag bara ta ut allting. Samma sak här. Här ska också allting bara ut. Här längst ner är också massa så här saker som liksom inte har blivit öppnade än, som jag ska lägga över i det andra skåpet. Jag hittade faktiskt några andra lådor nu när jag kollade runt i IKEA-appen som inte är, alltså det är liksom inte så här hård plast, utan det är lite tunnare plastlådor, men de är ganska mycket billigare och jag behöver ändå ganska många. Och det var lite mer olika storlekar, så det var någon som var lite mer avlång och så här. Så jag tänker att jag ska köpa dem istället, men att jag också köper 2 av de här stora vita som jag visade. Så jag tänkte att jag ska köpa en så här lite mer avlång,
5 stycken stora. Sen i framtiden så vill jag väldigt gärna köpa en sån här maskin som man kan så här skriva ut små lappar. Jag kan göra det på datorn och skriva ut, men det blir liksom inte bra för att det blir bara så här vanliga papperslappar liksom. Och man kan inte direkt torka av dem och så. Så vi har en sån maskin i framtiden där jag så här kan skriva vad allting är och sen klistra på alla lådor vi har. Och även typ alla skåp så att man vet exakt vad som finns där inne. Men nu är i alla fall allt ut ur skåpet. I princip, jag har torkat av det. Det är rent och fint in i skåpet. Så nu behöver jag egentligen bara de här insatserna, eller lådorna, så att jag kan sätta in allting organiserat. Jag ska ta bussen lite efter 4, för att jag ska möta upp Sebbe. För det är han som betalar och det är han som har personalrabatten. Alltså Sebbe hade kunnat handla sakerna själv utan att jag åker ut och kollar också. Men jag vill gärna kolla på handdukarna först för att jag har kikat på några. Men ni vet hur det är online. Alltså färgerna kan se helt annorlunda ut i verkligheten. Så vi tittar på det först och ser om jag tycker det är snyggt innan vi köper det. För Sebbe frågade faktiskt typ i förra veckan om han skulle springa in på lunchen och köpa handdukarna. Men jag vill väldigt gärna titta på dem först så att de ser ut så som jag tror att de ser ut liksom. Om jag ska plocka undan lite på sminkbordet kanske och torka av det och sånt. Hände en liten olycka. Så nu behöver jag faktiskt använda tvättmaskinen här inne. Siri. Hon mår bra nu. Hon är här. Hon ska nog bara kolla läget med täcket. Men hon spydde i sängen. Och det var faktiskt jättesynd om henne. För att hon hade så här. Alltså världens hårboll. Som hon liksom inte fick upp. Så jag slängde in täcket här i alla fall. Som tur så kom det bara på Seppes täcke. Så jag ska tvätta täcket, torktumla det så det hinner bli torrt till ikväll. Och sen så får jag bara ta på andra sängkläder. Jag fastnade lite vid datorn för jag satt och kollade på resor. Men jag måste gå till bussen nu i alla fall så att jag kan ta mig ut till Ikea. Här kommer han. Han som fick sluta tidigare. Här är handdukarna som jag har tittat på online. Tycker de här är fina. Jag vill ha gröna. För att jag tycker det passar med det blåa i badrummet. Här är liksom badlakarna. De är så enfärgade. Och sen mönstrade så här. Så bara, kolla. Så här, de är stora också. Ja, det blir skit på det. Så kan man verkligen... Ja, det blir bra. Det var lättare sagt än gjort. 1, 2, 3, 4, 5. 1 av 5. Räknar du också? Alltså, de här krukorna är så himla fina. Och de är också så här skitbra om man vill hänga upp växter för att de här väger typ ingenting. Så det blir liksom inte så mycket vikt på själva kroken. Vi är färdiga på Ikea nu i alla fall. Och nu när vi ändå är här ute båda två så ska vi passa på att gå in på Väla också. Kolla på kostym tror jag. Vi skulle kolla på väska på H&M till Bayside. Men
Alltså vi är båda två skithungriga. Så vi ska bara äta lite på Max. Jag ska ha en Korean barbecue om det finns. För de är så jävla goda. Finns inte Korean barbecue. Så jag har fått en sån här. Jag var hungrig. Vi har hittat en väska i alla fall. Den här ska jag ha på Bayside. Så att vi kan ha alla våra grejer här i. Denna här. Blev den? Äntligen är vi hemma igen. Alltså klockan har redan hunnit bli 7. Vi var ju på Värla också. Och vi kollade på kostym till Sebbe. Och han köpte faktiskt kostym. Det är därför jag har en stor påse från Dressman. Alltså hon som jobbade där var så hjälpsam och skittrevlig och hjälpte Sebbe hitta ett storlek och kostym som man kunde ha. Och sen så hade de inte byxorna i butik så hon beställde byxorna så får han hem dem senare. Men nu har han i alla fall införskaffat sin kostym. Det blev en mörkblå kostym, den var jättesnygg. Så ska han bara köpa skor, horta och en klocka. Jag kollade på skor för att jag behöver några skor. Jag vill ha några typ simpla, eleganta skor. Lite klack, men inte för hög. Eller ingen klack alls hade också fungerat. Men jag hittade inga skor som passade mig. Och jag hittade inga skor som jag så här direkt tyckte var snygga. Och sen så ville jag gärna ha ett par skor i lite bättre kvalitet. De här var väldigt plastiga och ja. Inte riktigt vad jag letar efter. Men jag ska visa er vad jag köpte på Ikea i alla fall. Jag köpte 5 sådana här lådor. Sen en sån här låda. Jag tänkte att jag skulle köpa en sån här. Alltså som var avlång istället. Och typ halva så här. Men de var slut så jag tog sådana här istället. Sen 2 sådana här stora vita. Det blir de här gröna handdukarna. Jag tycker det här mönstret är jättefint. Så de är lite såhär gröngråa. Men jag kommer inte hänga upp dem än för vi behöver tvätta dem här innan vi använder dem. Men det blir en sån här till händerna. Och sen samma. Och sen så köpte vi 2 stycken badlakan så de är så här. Oj. Så de är så här extra stora och härliga. Vi köpte även 2 sån här till håret. Och sen så var vi på H&M. Och av hon som jobbade här och hjälpte oss i kassan. Alltså, ja, jag var så ställd. Men hon bara sa att hon tittade på min kanal. Men jag var helt inne i min mobil för att jag skulle ta fram en sån här rabattkod. Så jag, samtidigt som jag pratade med henne liksom, så läste jag. Så jag var helt död. Så jag var säkert jätteotrevlig. Men jag hade fullt upp med rabattkoden. Men vi köpte en sån här väska i alla fall. En sån som man liksom har så här till Bayside. Egentligen skulle Sebbe köpa en sån här, alltså ni vet som har runt magen. Men vi kom ju fram till att det räcker att vi har en, det räcker att jag har väska. För här får plats liksom våra, båda tvås mobiler. Och sen får det plats typ så här solkräm och typ läppbalsam och så. Och sen så behöver vi liksom inte ha med oss jättemycket mer. Så det räckte med nog att jag har den. Eller Sebbe kan ju också ha den, vi kan skiftas åt. Så det var allt, det var all shopping. Men nu så ska jag sortera in grejerna i alltså i lådorna. Jag tänker att jag ska försöka att inte prata så jättemycket där innan. För att nu har jag igång torktumlaren för att jag fick ju tvätta täcket. Och torktumlaren låter jättemycket så det kommer ändå bara vara jättejobbigt. Vi går in där och så sorterar jag upp alla grejer i lådorna. Thank you.
ska ni få se hur det blev. Det är inte helt färdigt. Alltså jag har inte organiserat i skåpet under vasken. Men jag orkar inte idag. Jag är så trött så jag pallar inte det. Jag får göra det en annan dag. Sen är jag lite skitigt för jag hade behövt säga det egentligen, men det orkar jag inte heller. Så här ser det ut nu när man kommer in. Jag blir jättenöjd med spegeln och växten här. Tycker det ser mycket mysigare ut. Nu så är det jättedåligt ljud här för torktumlaren är igång och jag vågar inte pausa den för att den är jättekonstig så den kommer bara stänga av sig. Jag satt en växt där uppe. Vi har lite ljus. Jag gillar att tända ljus ibland när jag duschar. Jag tycker det är mysigt. Om vi öppnar här. Så är det här jättefint och organiserat. Jag kommer att fylla på med fler handdukar här senare. Men jag måste tvätta lite och så. Men jättenöjd. Här. Det blev en hårlåda och en så här, påfyllnadslåda. Vi har sminkbordet. Här blir lite städat i alla fall. Allt ligger inte hull om buller. Som sagt, jag vill ha någon bättre lösning här senare. Men det får bli en annan gång. Jag fick undan skiten som låg här. Här hade jag behövt städa. Som sagt, har inte organiserat där i, för göra det en annan dag. Men där blir i alla fall över en sån låda som jag kan använda. Sen om vi öppnar här. Här blir det störst skillnad. För här är det liksom bra organiserat nu. Allting står liksom där det ska vara. Och jag tycker om när det står så här i lådor. För som sagt, då kan man liksom dra ut det så här. Ta ut, sätta på sminkbordet typ och ta vad man vill ha och sen sätta tillbaka. Och spegeln här. Jag har lite smågrejer som jag vill handla. Bland annat brun utan sol. Jag kollade nu när vi var på Väla. Men det var mycket dyrare i affär så jag tänker att jag ska försöka hitta lite billigare online. Så jag ska kolla här på prisjakt i alla fall. Ida Bay self tanning mousse. Så ska vi se vad det är billigast. Vi ska se. De har det på Mets och Apohem. Tänker jag gå in på Apohem för att jag behöver köpa lite andra saker också. Men detta är Ida Bay self tanning mousse. Den är parfymfri så det gillar jag. Men jag vet inte riktigt vad är detta för färg. Grejen är det att jag vill inte ha en som är så himla jättemörk. Och jag kan heller inte ha en så jättemörk på vårt bröllop. För jag ska liksom stå bredvid Sebbe och han är väldigt blek och det kommer att se jättedumt ut. Där finns medium dark. Där är extra dark. Men är den då bara så här universal typ? Okej, men jag tänker att jag kör på den där self-tanning mousse och så hoppas jag att den färgen är bra. Jag behöver köpa linsvätska. För att det är snart färdigt. Slut med det. Har de någon billig? Alltså jag är väldigt noga med att så här kolla. Ja men vad allt kostar. Apotea har en. Den kostar 39. Jag vill bara se hur mycket det är i. Hur många milliliter det är. 355 milliliter. Det är 360 så är mer i den. Jag vet att self-tanningmussen var billig här också. Jag vet att vi behövde typ skavsårsplåster. Om det är så att det inte är allt för dyrt. Aj. Jag får ha skavsår. Skit i det. Det är inte värt det. La Roche-Posay. Vi ska se vad cykelplatsbarmen kostar för att min är slut. Vilken sekund som helst. Där är 100 ml. Den är billigare än Polyco i alla fall så vi kan ta den på Apotea med. Ögondroppar. Ibland är mina ögon så jävla torra så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Till kassan. Då har vi linsvätska, ögondroppar, self-tanning mousse och cykelplastbarme. Men ja,
Nu har jag i alla fall beställt lite av det här jag ska ha. Jag ska testa Ida Weissbund utan sol till Bayside. Om jag tycker att den ser bra ut så tänker jag att det är den jag kommer använda på vårt bröllop också. Men jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen i alla fall. Nästa vlogg kommer nog bli en bröllopsvlogg. Jag tror det blir bröllopsvlogg nummer 2. Men ja, ni får ha det så jättebra så ses vi. Hejdå!